Hej och välkomna. Vi fortsätter att dividera med hjälp av trappan här. Nu har vi då två stycken decimaltal som vi ska ta och dividera med varann. 12,8 delat på 1,6. När vi nu ska använda trappan så vill vi inte ha något decimaltecken i våra nämnare. Utan vi skriver om den här. Vi gör den 10 gånger större så att det är 16. Alltså vi flyttar decimaltecknet ett steg. Och eftersom vi har en division så måste vi då göra motsvarande sak i nämnaren så att vi gör även den då 10 gånger större. Flyttar decimaltecknet ett steg. Så 12,8 delat på 1,6 är samma sak som 128 delat på 16. Nu kan vi ta och rita upp våran trappa här. Vi har 16, 128. Så vi skriver nämnaren där, täljer den där. Och det är fortfarande så att vi har koll på att varje siffra i täljaren har en egen ruta. För att hålla koll på saker och ting. 16 ryms 0 gånger i ettan, det ryms 0 gånger i tvåan. Och då är frågan hur många gånger kan det rymmas i 128? Man skulle kunna tänka sig kan det vara 7 gånger. Vi kan testa. 16 gånger 7. 7 gånger 6 är 42, 1 är 4 minne, 7 gånger 1 är 7. Ja, det där är ju absolut mindre än det. Så då kan man ju tänka sig att det kan vara 8 gånger. 8 gånger 6 är 48, 1 4 minne, 8 gånger 1 är 8. Så då blir det 12. Då ser vi att det är 0 på det sättet. Och då är kvoten, svaret alltså, är 8. Eftersom vi har resten 0. Ja, så att när ni har decimaler i nämnaren är det som är intressant i det här fallet. Se till att ni gör det talet så många gånger större att det blir av med sin decimal. Så i det här fallet 10 gånger större så blir det 16. Men kom ihåg att göra samma sak i nämnaren. Tack för den här gången.